Hej och välkommen till min stream, det är jag som är Tobelito och idag ska vi köra Far Cry 5. Tänkte köra vidare på historien i det här spelet och ja, jag hoppas ni vill hänga med. Om det är något problem med ljud eller bild så är det bara hojta i chatten så fixar vi det. Eller om ni bara vill säga hej eller lämna någon kommentar på streamen eller spelet i allmänhet så är det bara att göra. Annars så kör vi nog igång direkt tror jag. Vi ska se här hur långt vi hade kommit. Vi hade... ska vi se här. Lika bra att öppna kartan direkt. Här hade vi gjort allting. Hur långt sträcker sig hans lilla grej här då? Det här är lite outforskat. Vad är det här då? Green Bush. Frågan om det är någonting i det här området. Annars så kör vi helt enkelt på den där. Tycker jag. 300 meter. Det är sen, nu kommer jag ihåg vad vi gjorde. Vi var ju här och lekte och sen kom det några och hälsade på. Det är, som sagt, om det är någonting som krånglar eller någonting som är dåligt. Ja, om det laggar eller någonting så. Är det bara hojta? Jag har inte kört det här på evigheter faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag har inte riktigt... det har tyvärr inte prioriterats. Fast jag tycker det är riktigt grymt så... nej, det har inte riktigt blivit av. Jag har ju... två andra serier som jag kör i veckorna. Dels Retro-Onsdag. Där jag kör gamla Retro-DOS-klassiker. Och sen har jag ju Terror-Torsdag. Där jag kör... lite skräckspel. För tillfället är det väl inte direkt ett skräckspel. Det har inte kommit speciellt långt. Men vi kör Obscure. Som sagt... men det rullar på dämma. Så jag vet inte vad jag har kört. Jo, jag har kört det här fredag den 13:e. Det där pusselspelet. Skift. Demogör. Demonbär. Men du. Så där får vi inte hålla på med. Vad håller du på med? Vad är det för attityd? Och lite sånt. Det kan jag rekommendera för övrigt. Fredagen den 13:e. Pusselspelet. Det finns en video på min... här. Jag tror det finns här på Twitch. Och sen finns det på min YouTube. När jag körde. Det är riktigt trevligt. Sitter och funderar. Sitter och funderar lite och... sådär. Sånt gillar jag. Vi ser om vi ser någon här. Det är den jag är på väg mot, eller? Ska vi se här. Där har vi en kotte. Där har vi en till. Där har vi en till. Första som slår mig är att man ska ta sig upp på taket. Men vi får se lite hur enkelt det är. Kanske är inte så lätt. Vi ska se här. Om det är något mer folk runt omkring här som vi ska akta oss för. Nu går vi ju de patrull här. Där har vi en. Där har vi en till. Vart är den andra tummen?
Här uppe kan jag stå kanske. Se här om det finns. Nej. Det blir nog bra här uppe. Om jag kommer upp. Utan att någon ser mig. Klart det är. Wow. Okej. Jaha, du tyckte du stod bra där. Okej. Okay. Där har jag och där har jag. Sen kommer lastbil man köpte förbi. Nej, jag måste nog tyvärr. Jättemiss. Okej, okay, det här var inget bra. Vi kan ju komma överens om. Hej, hej! Ja, okej, okay, det gick bara urkast där då. Ny plan. Kanske ta det lite lugnare. Inte hetsa så himla mycket. Utan ta det lugnt. Lugnt och fint. Ska vi se här. Där har vi en. Sen har vi en här uppe. Har vi inte alls, utan där har vi en. Kan vi ta honom utan? Det var ju smutt. Jag har hört mig nu. Ja, klart de har. Wow. Men hallå, han kan inte skjuta igenom en sten. Jäkla tjomma med sikt och siktet, han ska ju... Han ska ju dö den då. Där har vi en. Men du, skjuter dem i baken. Men jag ser inte vart sikten kommer ifrån. Nej, det har du inte alls. Då då. Men hur många ska de... Hur många är de? Där har vi den där fjanten. Oh my god. Okej, vi drar. Let's go. Nu kan inte den här lilla fjanten. Där ja. Vart har vi de andra små då? Där har vi en. Där har vi en och där har vi en. Och där har vi en. Så, hej då. Alla som kommer med bilen då? Sprang de ner? Lite... Ah,
Perkele. Oh, jag satt långt inne. Som sagt, satt väldigt långt inne där. Så, nu ska vi gå ner och säga hej till alla. Skojar du? Jag fick inte en enda loot. Då blir det så att jag ställer min introduktion. Tack! Wow. Oj. Men alltså. Är du seriös? Jag fick typ ingen loot. Fan ingenting. Jag har honom min fighter. Ja, henne har jag ju sett mycket om. Så det är någon tjomme som skriker, men jag ser inte vad det är. Ska jag springa upp till det här huset här uppe och kolla om det är någonting. Vem är det som skriker? Wow. Är det CSI-låten? Det lät lite sådana. Där har varit och här har varit. Köpa lite saker kanske. Okej. Okay. Jag känner ju att jag har liksom saker jag behöver. De sakerna jag behöver. Vad betyder det här då att jag har? Köpte jag den nu eller vadå? Ja, det var det till. Vapen då? Nu ska vi se här vad min Poilers sa här. Equipped betyder att man har den. Betyder jag det att jag inte har någon av de här? Den har jag. Owned. Jaha, man kan inte jämföra den där. Okej, det får vi komma ihåg. 64585 64585 exakt likadant. Jag känner mig faktiskt ganska nöjd.
Eller för sig, snipern kan jag kolla på. Equipped har vi den här. Kan man på något sätt kanske... uppgradera den här kanske? Något. Nej, det gick inte där. Customize. Va? Suppressor, det är ju trevligt. Ett litet scope. Klart vi ska ha superscope. Oj, oj, oj. Titta bara. Design for those interested in markmanship. Markwomanship, markpersonship. Design for hunters. Ah, för fasen, köp. Vi köper, ja. Bye. Ja, tack. Här har suppressor. Exakt lika. Har jag en sån? Nej, inte. Köper jag en sån? Men du, gå in igen. Customize. Och sen går vi längst ner. Magazine måste vi ha. Så där ja. Nu ska vi kolla här vad vi har mer för vapen. Bazooka. Att slänga bort. Kan man inte bara kolla vad man har för någonting? Hur svårt ska det vara? Jag vill inte ha en pistol. Owned. Equipped. Nej tack, utan jag vill ha en... ja, varför inte? Men måste man ha en pistol och en machine gun? Är det en pistol och en... rifle? Club. Det vet inte jag. Nej, vi fortsätter. Hur mår du med hjälp? Den här packet. Amatörer. Ser det ut som att jag inte är ett förberedd? Bort är den här kamus då? Jättekonstigt att man inte får... det här? Ja! Vi gör så här. Fast travel dit. Bam! Bam, bam, bam. Okej, nu ska vi ut på jakt. Nu ska vi ut på älgjakt. Oj. Men då antar jag att han kan vara vart som helst i det här området. Tja, tja.
Jag följer det. Jag är smidig. Flygplan. Vattenskoter. Ja, varför inte? Jag tror jag lämnar vattenskoten. Eller flygplanet här. Vad är det här då? Shop. Nej. Och hej. Enter. Men du. Det var fin åktur. Check det, men jag måste hämta faktiskt. Skjuta en mus. Umpa, umpa, faller aldrig då. Borde ju vara att man skulle någonstans i det här området kunde man hitta honom. Istället för liksom exakt utplacerat. Men det måste ju nästan vara så. Kom igen, får du lappa lite. Bye bye. Tja tja. Men du, kan få prata med dig? Hallå? Kan du lugna ner dig? I was nearly run over by a cult truck. It was carrying all these people armed to the teeth and they were heading to Herc's place. Please, you have to stop them. Tyvärr. Jag är faktiskt på ett uppdrag här. Ja. Och hopp. Där då. Vi smyger här. Där med. Hur många ska vi ta? Wow. Ja. Hur vet jag vilken som är... Vet man det? Judge moves. Okej. Och hur vet jag vilka som är... Varför är det så här super... Wow! Hjälp. Men du. Du får ta och chilla lite. De är lite arga tycker jag. Okej, det gick ju sådär. Kanske inte bara... krypa liksom ända fram, utan vi kanske kan göra en aning en smidigare.
Kan vi inte zooma mer? Vad är det för skit? Jag vet inte heller vad det betyder. Okej. Oj, hjälp! Men du, stå still. Okej, ska jag ta det som ett misslyckande? Hassan, kan du stå still? Är nu jäklar. Det är lite otroligt. Tjena Abbe Babbe Babian. Hur är läget? Alltså det är helt otroligt hur dålig man kan vara att sitta på det här. Nu ska du... Nu. Okej, nu tar vi honom. Nu ska han få... Men kan, snälla, kan du stå still? Jag tror att man inte är... Ja, nu har han försvunnit. Där var han. Jag såg honom. De fintar ju mig bara. Vad betyder det? Vad exakt betyder det gula strecket uppe? Kolla nu. Jag blir ju tokig. Nu har jag chansen. Okej. Vart är han? Där är han. Nej. Men hallå. Jag kan inte bli en björn helt plötsligt. Alltså, jag fattar ingenting. Men, vill du något eller? Nej, precis. Inte så tuff längre. Du skojar med mig. Du skojar, nu är det... Helt jävla sanslöst här. Brinner han nu också? Du skojar med mig. Det är inget annat ljud som ni kommer jaga mig. Men nej. Där är du då. Där är du. Oh shit. Vilken väg tar du? Där vägen. Snälla, kan du inte bara gå då? Nej.
Wow! Alltså vi kan ju hålla på så här hela dagen om du vill. Om du tycker det är kul. Åh oh, herregud. Älgar alltså. Herregud alltså. Ja. Du kan komma och döda mig om du vill. Inget annat trevligt liten skinn blir kvar någonstans utan... Okej. Okay. Fine. Vad är nästa grej? Var det inget mer som jag skulle... Vad sa hon då? Är det här saker man ska göra? Vi fast travelar dit då. Eller... Vad är det nu då? Det är ett utsåstecken där. Jag undrar vad det kan betyda. Där! Ha, tur nu han. Tja, tja. Good things about you. Jo, förstår jag. The Whitetails have spotters everywhere, like George, over by the picnic area. We should check in with him, see if he's got any news. Freeing Falls End was a good thing. Thanks. That was close. Okay. Vi gör så här att de här betyder att man tagit va? Vet inte. Ja, vi fast travelar dit. Just nu har jag ingen aning. Och de vita betyder att man har gjort dem, eller om de betyder att man har dem kvar. Vi får kolla helt enkelt. Vit. Tja, tja. Så himla långt kan det inte vara. Okej då, det var jättelångt tur. Nej. Kom igen. Får löpa på lite här. En liten löptur i skogen. Hoppas bara inte förgäves. Jag vet inte vad det är som låter. Det låter ju som ett... Otrevligt djur. Oh, nice.
Kan du visa dig? Okej. Okay. Frågesport, gissa djuret. Jag hoppar ner då. Nej, jag vill inte take honom. Jag vill loota honom. Tack. Som sagt. Jättekonstigt. Men här har jag varit. Eller? Tydligen inte. Nu har vi en. Två. Har vi någon mer? Nej. Så gör vi så här. Smyger fram. Ja, visst, jag måste ha syn på båda. Gör vi så här. Lalalala. Ni ser inte mig. Tralalalala. Och skjuta baken. Och skjuta baken. Skjuta. Och han lider lite så vi skjuter honom till. Jaha, du tycker det var roligt. Det där tyckte det var fettligt. En tåhund? Nej, jag tror inte det. Visst tusen har jag varit här. Enter the garage. Där har vi en som går. En trevlig prick. Lalala, nu ska vi se här vad du gör. Där har vi också en liten prick. Hur långt ifrån är han då? Han rör sig inte, det gör han. Men du. Så går det. Okej, vi ska in i garaget hur som helst. Vilket betyder att vi måste... på något sätt. Jag tror bara spontant att man ska åka med den livbanan. För här kommer inte hända någonting. Ja, då ska vi åka livbanan. Och det gjorde han här uppifrån. Så då ska vi hoppa upp på det här fina lilla vattentornet. Som inte har en stege. Utan då får vi ta... inte den, utan vi ska upp här. Vad är det nu då? Är det mig ni skjuter på? Eller? Det är borta. Åh, hopp. Får vi springa bort dit hjälpa till då? Oj, oj, oj. Hur snyggt. Jag kommer med. Förlåt lilla kossorna. Kossorna, kossorna, kossorna. Kolla fullträffen. Båda två. Nej. Alltså det är lite fegt när det är två mot en. Om jag får se mitt. Vad tar du på mig för? Wow. Vart exakt kom den från? Ja, hur som helst. Men de är ju så aggro nu, vad är det med här?
Hur som helst, vi ska upp här. Då måste vi komma upp här på någonstans. Och det kan vi göra genom att klättra sådär. Och sen går vi här. Och sen så ska vi hoppa. Precis. Och sen ska vi ju ljusa zeppelin. Jaha! Och sen ska vi hoppa ner här. Och skjuta sönder den. Läsa papper. I don't understand why it takes so long to give the tethered fruit and vegetables to the project. You have a perfect good trailer just sitting next to your garage. Attach it to your truck and move it. John patient has limits, Mike. You don't want to see him get mad. Ooh, vad rädd jag blir. Jag skulle ju tolka det här som att jag är i garagen nu. Jag skulle ju nästan tolka det som att. Track. Enter. Enter garage. Nu ska jag gå in i det också. Herregud. Jag kan inte entra en. Så, jättefint. Nu tar vi den här filmilen. Jaha, okej, nu är jag med. Vi ska flytta den här för att komma in i den lilla luckan som allting står på. Varför byta en plats för och sen går det ut? Men du, snälla någon. Vad har du gjort nu? Amatör. Okej, backa. Sitter du på nu? Ja, gör det. Eller? Enforcement agencies may be even more strapped for manpower soon. If Congress approves the current budget, many police departments in Montana will have to introduce involuntary furlough. Så, hur är det som helst? Target confirmed. Wow. Nej, gå ner snälla. Gå bara ner. Så jag undrar vad de skjuter på.
Ja, kom då. Kom se, kom se, kom se, kom se. Till skillnad från dig så kan jag röra mig. Nej. Och du är inte smart nog. Det blir rent då. Loot. Sen tackar vi björnen. Tack så mycket. Loot, vad är det här då? Ja, mysigt. Där rör sig något. Kan det vara? Det var en tjur. Nej, det var en höna. Okej. Okay. Som man ord, de här grejer jag har missat. No. Det här är också sånt jag missat antar jag. I guess. Så då gör vi så här. Herregud, vi tar bilen dit. Så långt orkar inte jag springa. Jag kollar om det är rätt håll nu. Ja, det är. Tvärnit. Åh, vad fint. Tja, tja. Får jag vara med här lika, eller? Ursäkta. Vad är det nu då? Oops, oops, Daisy. Okej, hej. Men det var en sån där med sån jävla idiot. Som tål hur mycket som helst. Destroy the satellite dishes. Men här har jag också varit. Oj. Ber om ursäkt. Så jäkla dumma. Enligt mina planer nu så ska en bil komma. Ja, oh, det var en sån här kingbat. Jag tycker han borde ta ett fightskott, men okej då. Mm.
Du, grabbar, chilla lite. Wow, shit. Han var lite väl nära. Lite väl nära gång. Är de igen här? Sen har vi en här och sen har vi chefernas chef här borta. För tjommar då. Det var ingen tjommar. Okej, okay, så nu ska vi upp här. Destroy the satellite dishes. Okej, okay, check. Med andra ord så måste jag gå upp lite mer. Nej, ännu mer. Hoppa. Eller måste jag gå närmare kanske. Så var det. Hoppa närmare. Och sen. Jag vet inte vad riktigt jag måste göra. Hoppeli hopp. Hej hej. Jag bara dör på den här hunden. Det är ju lättast av allt. Så. Det krävs av en av silo. Silo. Nej. Då kan jag ta på den här rebel. Så. Detach. Det vill jag inte göra. Den jag vill ju klättra. Vad gör du nu? Hallå? Oh my god. Vad då? Det gör man inte på min vakt. Precis. Hur tusen kommer upp här då? Som det är fel. Okej, först och främst kan vi ju komma rakt. Här uppe borde ha varit först. Okej, lite väl kanske. Oj, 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 vilken träff. Och hur tusen ska jag komma upp nu? Tänker ni? Ursäkta mig! Nu är jag jättehögt upp. Fast det är ett spel så får jag lite svindel. Kom igen. Nu jobbar vi. Let's work together. Come on, come on. Let's work together. Jag är inte högst upp snart.
Jo. Okej. Kan inte du bara ta bort? Där, pang. Tack. Oh my god, jag ska ännu högre upp. Nu hänger jag i luften. Oh my god. Men problemet är att jag har missat tre. Go over. Phase one is complete. Back to the lab for phase two. No turning back now. If you, me, and Anne don't work together, you can forget Ball's End. Heck, you can forget the entire planet. How's that for raising the stakes? There's a scientific term for what we're up against. Aliens. And not the fun kind that will aliens slip a little over there. No, the ones we're up against are... Vad ska han flyga bort från där nu? Jag hoppas att landar här då. Skojar med mig. Oh shit. De är ju helt jävla tokiga de här. Loot, tack. Loot, tack. Inte annan bilbulla. Secure area. Jo, jag skulle gärna vilja göra, men... Kom igen, visa trynet. Kom så, kom så. Där var det. Ska inte tro det då. Och tack. Några mer som vill? Där har vi en liten jäkel. Ja, jag är beredd. Här har jag varit i alla fall. Men du, kan du... Phase two. Come on! We have to start the mission!
Dr. Parker, this is Daniel McCoy from NASA. Let me start off by saying that this isn't something we normally do, but given the bizarre nature and frequency of your phone calls and emails, yep. I am personally reaching out to ask you to stop fishing for updates. Vill du berätta eller vill du bara... Since you made us aware of the microwave anomalies, we have allocated enough resources... All right, sidekick. Phase numero dos. Together, then you need to see the truth with your own eyes. Oh yeah. You need to see that they are all parties who study us, sizing us up for the inevitable showdown. If we don't stop them now, it's a wrap on mankind. This is it. It all comes down to this. We need to beat them at their own game. Only you can save us. Have I spoken enough cliches to get you fully on board? Yep. Good. Head west to the crop circle and collect some alien samples. You can't miss them. They glow at night, and the humming drives the animals crazy. Only a matter of time before it drives us crazy too. En del är ju redan där, så. Och hur långt är där då? Nej, det var inte alls långt. Däråt ska vi. Och hopp. Utan bil. Nej, vi har en skön tur i skogen här. Tur att det är jävligt lugnt. En hund så där ensam. Ser det, eller? Nej. Jag kunde glömma att jag tar den där. Jag missar något nu. Grabbarna har koll på läget. Eller så har ni inte det. Får se till om ni behöver hjälp, vet ni. Okej, ni behöver det absolut inte det. Springer vi tillbaka igen. Och hopp, och hopp, och hopp. Kom igen, hej och farbror 2. Jag hatar sådana där. Vart exakt är det jag ska? Är det mitt framför mig? Ja, där.
kan försöka. Om du bara slutar springa häråt så mår jag bättre. Tack. Den där vet du, de ogillar jag. Alien objekt. Okej. Okay. Det finns mer här alltså. Då ska vi se. Vi springer mot ladan för att se. Där uppe har vi något. Där tyckte det var ett bra ställe. What would the style of be careful you handle it explosive? Yes, tack. Jag förstår ingenting. Varför de skjuter på? Vem de skjuter på? Där! Är de dumma? Var är de? Och där. Bam. Och bam. Och bam. Bam. Där ja. Och bam. Och bam. Och bam. Så. You're welcome. Jag hjälper till överallt. Vad är det med den nu? Det är min polare. Ja, hur som helst. Jag behöver gå ut här. Det kan jag inte. Kan jag hoppa ut här då? Kan jag inte heller. Okej. Okay. Det var ett trevligt ställe. Nu står jag högt upp igen. Vad hon gör, det har jag ingen aning om. Skojar de här väl? Är det nu då? Vart?
Search area. Jo, jag vet. Jag har liksom fattat det. Tack så mycket. Åh nej. För hel... Den jäkla fågeln är ju helt... Där borta var det någonting. Okej, vi springer så innan han hinner fatt. Men är du jävla fågel? Fan dör du dig? Jag är ens kvar i search. Okej. Weirdo. Okej. Det fanns ingenting här. Ska vi tillbaka. Mitt fel. Du skojar med mig. Jag kommer snart. Hjärta byracka. Nu då. Deputy, Anne says you've acquired more than enough samples. Bring them to me. Quick. Menar då.
Där har vi en. Så. Oh man, I heard about you. I saw a guy stand up to those judge wolves with nothing but a hunt. Bows, man. He's hiding out in the mountains. You should go see him. Good luck. Var det inte här jag sköter någon? Typ. Där då. Wow. Ganska rockig misstag. Man får säga själv. Jag vet inte vad han pratar om. Ja, det är det enda stället. Militär är available to customize menu. Probably turns to stash. Nice. Ska vi se. Pick locker. Tack för. Skyddsväst. Har jag igen.
Every restoring failure, I don't think you die, but just whatever I'm proud of you. Whoa. Nice. Varför har jag inte kommit hit förut? Toa. Check på det. Nallebjörn. Går ut här? Nej. Jag ska bara iväg en snabbis och fixa en grej. Men jag kommer snart tillbaka. Så håll ut. Yes, då är jag tillbaka. Okej, jag ska tillbaka dit. All right then. Oj. Men då. Det är rätt väg i alla fall. Åh, jägare. Kom igen, löp i vatt. Never thought this gun would get to see so much use. You got the look of a hunter in your eye. That's good. The way things are going, you gotta be able to fend for yourself. This fucking cult. Everyone rolled their eyes when they talked about the end of the world. But look around. Might as well be true. Rule of law is dead and gone. There ain't nobody protecting us anymore, so we gotta do it ourselves. Only thing that matters is staying alive and staying fed. Now, I got a few things for sale if you're interested. Ammo, gear, useful stuff in times like these. And if you got any animal skins, I'll pay good money for them. Saves me time from going out myself. World's a dangerous place now. If you see any of those fucking Peggies, you put them down without a second thought. Loot cell 200 spänn.
185 spänn. Jag var nära att komma över. Aha, vi har fler. Yes, det är ännu fler. Men hallå. Kan man välja hur många? 7 stycken. Oh my god. Nej. Weapons. Och sen tar vi... Just det, ammo. Som sagt, jag ska bara springa bort till honom här. Hej. You're back. Did you get him? Give me the samples. Well done. Oh, Anne will be thrilled. Speaking of thrilled, it's done. The dynamic laser capacitor is complete. The real fun is about to begin. Don't get me wrong, this has been great. I'm just ready to move on to a new adventure. Something similar, but with just enough novelty to justify the cost. You know what I mean. You get it. All we're missing is power, and I need more than the local grid is supplying. And I know what you're thinking. Måste skrika så in i helvete. Summoning lightning is out of the question. I'm not doing that again. Okay. Now. The transformer station to the north should have enough wattage. We just need to reroute all the electricity straight here. That should give me enough juice for one go. I'll radio you with instructions. Get going. We have one chance at this. At saving the world from impending doom. Okej, jag hinner med då. Jag får bli sista för idag. Eller för den här gången. Kommer spela lite senare ikväll också. Så hoppas att hon kommer tillbaka. Transformer Station. Det är något litet utropstecken. Okej. Och inte en jäkel här. Vilket bara där är lite konstigt. Det ser ut som jag gör. Semester sett. Men där uppe, skojar man eller? Jag var nära. The panel should be in a nearby shed. Oj så. Här ska vi in. Där. Oj, ner upp där. Och sen ska vi bort här.
över. Och sen ska vi ducka. Och sen ska vi springa. Ta det lugnt, lilla farbror. Ja, du behöver lugna ner dig. Det är så här då. Det menar jag att jag ska vara här uppe. Just hopp. Snälla, säg att jag klarade det. Säg att jag hör det. Jag ska bara försöka överleva först, ursäkta. Vad hände med min... Okej. Okay. Ja, det gick bra det här. Förutom när jag ska springa ut så gick det åt helvete, men... Så. Buy a customized helicopters. Nej, jag tror inte det. Går bra för er, eller? Destroy the cult propagator and residence points. Står det här inne nu igen? Are you ready? I was,
until I had to repair the generators. Because of you, Anne and I are gonna save the galaxy. I know what you're thinking. I too wish that you could come along, but it's too dangerous. And as for me, and me alone, and this mission cannot be jeopardized. Don't feel left out. Be proud of what you achieved. You've served your purpose. Nothing left for you to do but to bear witness to your stellar contributions. Actually, you have to click that button for me on the generator. But that's the last thing. Click. Oh, lycka till då. Larry. Vi ska se här. Hur mycket har vi kvar här då? Vi har 750 kvar. Och den har vi. Nu ska vi fortsätta sen ikväll. Och då kör vi den. Och sen kör vi de här. För det är väl på hand som är. Och sen går vi upp hit och kör den. Alltså vi har lite kvar här alltså. De här. Men som sagt, jag får tacka så jättemycket för att ni tittat. Och glöm inte att följa mig här på Twitch. Och glöm inte att tumma upp klippet om ni ser det på YouTube. Eller kommentera vad ni tyckte eller vad jag ska ändra på. Så hoppas jag vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då.